offentliga politik som vi har just nu och hur i själva verket vi i Sverige är så otroligt beroende av de här politiska erfarenheterna som många människor för med sig till Sverige som vi behöver ta del av för att kunna organisera oss. Jag tror att just berättelser från Iran var nog en av de tidigaste minnen jag har från min egen politiska bildning som barn. Så att, tycker det är jätteviktigt att tänka på just i de här tiderna. Och det är så, vi kan inte sitta och lyssna hur länge som helst, så att nu är det faktiskt dags för dans igen. Och vi kommer strax att få se Raisis Infusion. Språk till exempel. Många av oss har inte ens fått vårt språk och kanske våra föräldrar inte ens fick vårt språk. Inte ens våra far- och morföräldrar. Och det vi nu har här uppe den här helgen har vi en sydsamisk kurs. För vi måste i vuxen ålder återerövra vårt språk som vi inte har. Och språket är ju inte bara språk utan språk är också kultur. Så det är otroligt viktigt för oss. Sommarföreningen i Stockholm är sådär 500 medlemmar och så en massa hangarounds förstås för allt möjligt. Och vi har två huvudsyften kan man säga. Det ena, skapa en samisk mötesplats, familj kan man säga i Stockholm. Och det kan ni ju känna igen kanske som kommer från olika minoriteter att man vill också träffa de som man kan snacka lite speciellt med på något sätt. Och den andra målet som vi har är att informera oss själva och resten av Sverige, majoritetsbefolkningen, om vad som händer i det som kallas Sápmi. Alltså Sápmi är det samiska landet och det är inte bara Sverige utan det är Norge, Finland och en del av norra Ryssland, alltså Kolahalvön så att säga. Så att, och det är framförallt nu för tiden de här frågorna omkring miljö, omkring rovdriften av miljön kan man säga. Så hur ser man perspektivet på sikt? Ja, om man känner sig lite deppig så känns det ju lite sådär, det är inte så lätt att se. Men jag kan tänka, vi har ju jättemycket samarbete med andra ut. Masken som visar att ögonen överdriver. Naturtillgångar. Men folket lever fattigt, tyvärr. För den här regeringen, de försöker inte göra det lätt för människorna som bor där. Utan de tänker bara på att spara pengar till sig själva om det blir någon gång att det var en vision så att de flyttar med en massa pengar. Så har jag berättat allt vad jag ville. Om det är några som ska fråga så
så svarar jag, annars tackar jag för mig.